Och det här har då tagit lite godbitar ifrån förra kursen, egentligen hela den kursen. Ja, inte nätverksbiten så mycket, utan mer när vi kommit in på serversidan. Och utefter det som jag upplevde i alla fall när vi hade examinationen på den, och nu efterhand vad jag tror kanske kan vara nyttigt att repetera en gång. Jag har några sådana här frågor om ni vill köra igång en sån här Pingu eller vad de heter. Om ni vill göra det så kan ni gå in på den där eller scanna den QR-koden. Ni får ju det sen. Nu ser ni nog inte den riktiga hela adressen där än. Inser jag. Den kommer nog lite senare. Så då tar vi det då. Jag ska se så jag har igång det också. Bara rensa undan lite. Så, så. Den har en K, man skriver in den där adressen och på slutet där så är det 864730. Så kan man vara med där om man vill. Men det kommer vi till. Så, det första vi pratade lite om var installation av operativsystem, eller serveroperativsystem. Vad var viktigt att tänka på innan man startar en installation? Självklart valet av operativsystem. Det är inte så självklart kanske, man får ju titta mycket på organisationer man har och så vidare. Hårdvaran, stödjer den det operativsystemet man vill? Och vart någonstans ska vi köra det här operativsystemet? Ska vi köra det i vår egen serverhall eller i molnet någonstans? Eller, ja. Det beror lite på. Det finns några faktorer. Det är såklart syftet, en av de självklaraste faktorerna. Vad ska vi använda den till? Oftast installerar vi inte en server bara för att ha servern, utan vi vill lägga någonting på den. Någon form av programvara eller serverapplikation. Se till att den fungerar bra med det operativsystemet. Vissa fungerar kanske på ett antal operativsystem, men fungerar bättre med ett visst operativsystem. Kostnaden är såklart en faktor. Och kunskapsnivå, någonting man oftast glömmer. Har vi kunskapen inom vårt företag att drifta den här servern? Eller kommer vi börja lägga ett antal timmar på att lära oss det här? Kanske det är bättre än att välja något som vi redan kan och är säkra med. Att valet av operativsystem pratade vi om. Men skillnaden mellan Linux och Windows. Hårdvarukraven på Windows är mycket högre. Det är väl som alla känner till nästan. Att komma igång, om man inte känner till det, så är det lättare med Windows. Vi har ett grafiskt gränssnitt ofta som kan hjälpa oss med administrationen. Stabiliteten tyckte jag väl i dagsläget på serversidan så är de jämlika egentligen. Säkerheten lika så, även om det har sett lite olika ut med det. Support är också en grej som man måste fundera på. Och såklart den totala kostnaden för det här. Ska man köra det i ett företag som är lite större så kanske man ändå vill ha supporten på Linux. Och då kostar det lite pengar. Men generellt sett så är det ju billigare att drifta Linux än Windows. Det ska man inte sticka under stolen med. Andra skillnader. Ja, Linux kommer ju rätt så många olika smaker, eller man ska välja att kalla det. Distributioner kallar de det. Du har en kärna, en grund, och sedan så har man lagt på lite olika saker. En del distributioner är byggda mer för säkerhet. Andra kanske är mer för användarvänlighet. Så det finns massa olika. Ovanpå Linux läggs man också sen ett grafiskt gränssnitt om man vill ha det. På serversidan ser inte jag ofta man behöver det särskilt ofta, men det finns lite olika att välja på där med. Och sen administrationen kan ju ske oftast via ett CLI eller någon form av shell där man exekverar lite kommandon. Ja, grafisk gränssnitt eller kommandobaserat. Behöver inte ta för lång tid på de här. Men CLI såklart att komma igång med är lite bökigare. Men
när man väl har gjort det så kommer det förmodligen gå snabbare, helt klart, att jobba med. Kan utföra mer. Däremot kanske ser lite inte riktigt lika smidigt på att göra multitasking. Om du sätter igång en process kanske den tar lite tid. Är det ett grafiskt gränssnitt kanske du går över och gör något annat. Det går ju även att göra med CLI också om du har flera terminaler såklart. Scripting, självklart, är en fördel på CLI och remote management också. Så enligt mitt så vinner ju CLI rätt så ofta. I Linux-världen så använder man ju oftast, även om det finns en massa olika CLI, så använder man Bash. Bash är kanske inte, det är ju egentligen en uppsättning kommandon. Och du får ett resultat som är av text. Vilket är skillnaden om man går över till PowerShell som vi kommer till lite senare. Men man ska komma ihåg just det att ett kommando kan antingen vara en exekverbar fil som ger tillbaka bara ett resultat. Eller så kan det vara ett inbyggt. Och de du ser här, det är de inbyggda egentligen. Så det är inte särskilt många som är inbyggda i Bash, utan den är beroende av väldigt många andra applikationer som exekveras. En slide som jag hoppas att ni tittar lite extra på är hur man navigerar lite bättre i terminalen. Det finns ett antal där som man kanske inte är bekant med, men som gör att man blir väldigt mycket mer produktiv. Så den har jag med här mest för att ni kanske vill ha den och klippa ut och ha någonstans på skrivbordet eller någonstans. Administrera Windows då via CLI. Då finns PowerShell. Det finns ju den vanliga kommandoprompten som vi kanske många har sett på sedan innan. Som är någon avart ifrån DOS sen tidigt 80-tal. Men PowerShell kom för ett gäng år sedan och har förenklat väldigt mycket tycker jag. I alla fall för administrationen av Windows-maskinen. Det är väldigt kraftfullt. Det är både ett kommandoprompt där du kan exekvera enstaka program och få tillbaka ett resultat. Men även ett skriptspråk som du kan göra väldigt mycket med. Här kan man se en stor skillnad här i att det är objektbaserat. Så nästan alla resultat du får ifrån kommandon som är inbyggda i PowerShell i alla fall, det är objekt. Du kan ju köra ipconfig eller något annat program som bara genererar en textfil tillbaka, men alla inbyggda kommandon i PowerShell levererar ett objekt. Och fördelen där är att du kan pipa det vidare till något annat kommando och sen det resultatet i objekt så kan du pipa vidare det till ett annat tredje kommando och så vidare. Du har full access till någonting som heter Microsoft.NET-ramverk som används för att bygga jättemycket av Microsoft-applikationer idag. Så där har du ett jättestort ramverk med olika funktioner som du kan ha hjälp av. Ja, vi behöver inte fastna mer där. Så vi kan väl köra den första där och se om ni har förändrat det. Nu kommer inte jag riktigt ihåg vad ni svarade på den här förra gången. Men vi ska se om jag hittar den här. Det är faktiskt några som är online som kan följa så att vi kan se. Är det inte? Nej, det är det inte. Men det ska vara den jag sa. Förlåt. Det ska vara 86 47 30. Och där säger jag att det är några inne i alla fall. Så du är vaksam. Den kör vi i en minut. Den är rätt så lätt svarad. Klipp och klistra är aldrig bra. Tio sekunder. Så. Är det så att ni försöker
fjäska med mig eller? Det var positivt tycker jag. Så såg det i alla fall inte ut innan jag hade gått förra kursen eller när vi hade den här föreläsningen sist. Så att det är ju väldigt roligt att se att så många ändå föredrar CLIT idag. Det kommer vara till fördel i den här kursen kan jag säga. Efter installationen då, så hade vi någonting som brukar kallas för en post-setup. Som man bör göra efter varje installation, ny installation av ett operativsystem. Och där beror det lite på, har du installerat det på en fysisk maskin eller om du kört det i molnet. Kör du det i molnet eller via någon sån tjänst, då har du förmodligen inte ens installerat det. Utan du har ju förmodligen fått begärt att jag vill ha en maskin som ska se ut så här. Och sen får du den färdig med det operativsystemet och det är på. Så då kanske inte det här är så relevant en del utav dem. Men om du installerar den fysiskt så ska man göra alla de här stegen. Det första är att installera drivrutiner och någonting som kallas för chipset. Chipset är, kan man väl säga, drivrutiner för moderkortet och sådana interna enheter som behövs för att den ska fungera optimalt. Det man däremot bör göra är att sätta datornamnet. Förmodligen om du är en cloudlösning så kommer du sätta det kanske redan när du väljer att skapa den här maskinen. Nätverk behöver konfigureras. Köra på uppdateringar är någonting som man kanske glömmer bort, speciellt om det är moln. Då tror man ju att det redan är uppdaterat, men förmodligen så är det en klon ifrån en template-maskin och den kanske inte är uppdaterad på 2 år. Så då kanske det finns massa uppdateringar för den här maskinen när du kommer dit. Och det är ju en stor anledning till uppdateringarna är ju också säkerheten såklart, för det kommer ju oftast rätt mycket säkerhetsuppdateringar. Och det gäller ju både Windows och Linux, så är det där viktigt. Säkerheten bör man väl gå igenom för maskinen. Och en bit som jag inte tog upp sist men som jag ändå tycker är viktigt att börja en dokumentation för den här. Förmodligen så har man på företaget man jobbar på något dokumentationssätt för att dokumentera maskiner. Om man inte har det så bör man börja med. Så det är lika bra att man kommer igång med en gång så man får de här grejerna dokumenterade också. När körde vi på uppdateringar, vilket namn, nätverkskonfiguration och allt sånt där. Mm. Det var den första delen där om servrarna. Nu kommer vi närmare lite tjänster. Vi pratade ganska mycket DNS och jag tror att för många som, jag tror nästan alla visste vad DNS var, grunden till det. Att liksom göra användarvänliga namn av IP-adresser. Men det var ju rätt mycket mer som ni säkert upptäckte under kursen. Det finns 3 olika användningsområden för DNS och den som man kanske mest känner till är väl, ja, den här som är som jag kallar för public då, när man använder det för att hitta resurser ute på nätet. Sen kan man även använda det internt och till Active Directory, men jag kommer till det senare. Så DNS är av en trädlik struktur kan man väl säga. Det finns lite begränsningar. Det är ett väldigt gammalt system. Så det har lite begränsningar. Bland annat får inte en enskild nod ha mer än 63 tecken. Och man får inte ha ett djup som är mer än 127. Det kanske är löst på vissa system, men i och med att alla systemen är beroende av andra servrar och så vidare så kanske inte de kör den version där det fungerar. Så att man bör hålla sig inom de här begränsningarna. Och det totala längden för ett domännamn ska inte vara mer än 255 tecken. Men om det är 255 tecken långt eller mer så kan man ju fråga sig, är det inte lätt att komma IP-adressen då? Förmodligen. Ja, och självklart det kan inte finnas två noder som har alldeles samma. Det måste vara unika, såklart. Lite terminologi. Roten är det som vi har högst upp. Kan ibland vara symboliserat med en punkt. Därav kan ni ofta se kanske på ett domännamn att man ibland har en punkt i slutet. Vilket är det korrekta egentligen. Men många hoppar över den sista punkten för att det blir mer, det ser mer estetiskt korrekt ut. Och det fungerar oftast utan den med. TLD, Top Level Domain. Det är de här. Det som är själva toppdomänen brukar det sägas på svenska. En domän är det som är inringat. Här egentligen kan man säga det är hela namnet.
Och en host är oftast den enskilda datorn längst ner. De ser vi kanske inte här egentligen. Det skulle kunna vara A och B, men det beror lite på hur vi tänker oss att varje punkt är en zon eller om det är en host. Det kan vara lite olika. Och en subdomän är egentligen bara en underdomän till en huvud. Så att man kan ju säga att LNU är en underdomän till SE egentligen. Fast man brukar väl snarare se det på nästa steg i kedjan. När vi pratar om det så här så är det nästan bara den här public-användningsområdet. När vi pratar internet som man har där. När man sätter upp ett intern DNS för att lättare kunna hålla koll på alla sina maskiner internt. Då går vi oftast inte ända från roten utan då sätter vi upp att det är bara vi kanske har internal.företagetsnamn.corp. Och då sätter vi upp hela den. Vi kommer inte ha begärt upp till någon topplig överliggande domän att ärva ner det här utan det är bara vårt interna namn. Så då börjar vi egentligen på det namnet och sen jobbar oss neråt kanske. Men publikt då så jobbar man mycket med delegering. Och det är ju för att få den här decentraliserade modellen. Att vi inte har en enda organisation. Så .se har egentligen inte vetskapen om en zon som ligger längre ner i kedjan, till exempel CS. Den känner till LNU, för det där, den har den registrerat in att LNU hanteras av de här servrarna. Och sen så fort den får frågor så skickar den vidare de frågorna till en namnserver som kan svara bättre på det. Och det är ju för att få en decentraliserad administration av det här systemet. Zoner kan vara lite lurigt att förstå vad skillnaden på det är och en domän. Kan jag förstå. Men man kan se zonerna som att de känner till allting inom sin domän som inte är delegerat. Man skulle kunna tänka sig till exempel eller nu här. Känner egentligen lite till särskilt mycket just nu. Men om den kanske skulle vilja skapa en adress som eller en server som heter www. Så den är ju inte en egen zon www utan det är ju den ska ju gå till en webbserver ju tänkt. Så den skapar ett A-record då för www.lnu.se. Så det ligger inom zonen eller nu.se. Men däremot om vi vill skapa en webbserver för cs.lnu.se, så www.cs.lnu.se, då känner ju inte LNU till den enskilda hosten www för cs. Men han vet att om man ställer en fråga så kommer man kunna säga jag vet inte, men CS vet säkert vad den har. Så zonen är liksom, den känner bara till om sin egen domän med allting därunder så länge inte det är delegerat till en annan namnserver. Och det är där som vi ser i en zonfil. De har ni ju konfigurerat och där ser vi att vi ser ju alltihopa som den zonen känner till. Men där kan vi också lägga till en delegering till en annan underdomän. Ja, för att hantera det här då så har vi ju någonting som heter namnserver. DNS är ju själva systemet. Ofta så säger man att det är en DNS-server, men det är oftast hela systemet som kallas det. Det är namnserver som är själva serverapplikationen som känner till någonting om en viss zon då. Och den kan antingen ha en zonfil som den laddar upp, en fysisk fil som ligger på den datorn. Eller så laddar den informationen från en annan server. Då är det oftast en slavserver eller en secondary DNS man pratar om, eller en secondary namnserver. Men de blir då ansvariga för den zonen och kan svara på frågor för det. Sen kan man konfigurera namnserver att även svara på andra saker. Man kanske ber att, okej, vet inte jag, då ska jag ställa frågan vidare till en annan namnserver och sen kan jag leverera svaret. Men som standard så bör man ha då konfigurerat att man bara svarar för de zonerna som man själv känner till. En namnserver kan självklart vara ansvarig för flera zoner. Ja, det finns två typer, en primary och en secondary. Och den stora skillnaden är ju att secondary är read-only. Kan inte göra förändringar där på zonen.
Utan det är master man gör förändring och den laddar ju sin zonfil ifrån en fil som ligger på den. Och där har man både läs- och skrivrättigheter då. Medan de sekundära då är bara läser ifrån den här. Och när efter ett visst intervall den sitter i zonfilen så kommer den att fråga mastern igen. Har det skett några förändringar? Så laddar vi ner dem. Nu ser jag att jag inte har chatten upp. Det finns två lookup zones som man kallar dem, forward lookup och reverse lookup. Forward är väl det vanligaste, det är då vi slår upp. Vi har ett namn som vi vill få reda på IP-adressen till. Och för forward lookup så har vi ett gäng olika resource records types eller resurstyper. Och där är ju den som nästan alla känner till då är den här A-record eller AAA om det är IPv6-adresser. Men det finns ett gäng annat som man kan använda namnserver till. Bland annat så har någonting som heter CNames eller Canonical Names. Eller alias är nästan lättare. Och där översätter den bara ett namn till ett annat namn. Och det finns fall där det kan vara väldigt användbart att använda sig av som jag kommer till lite senare. Den kan spesa namnserver som är namnserver för den här zonen. Startup authority hoppas jag att ni känner till. Det är den informationen om zonen och vilken maskin som känner bäst till mest information om den här zonen. Oftast är det mastern såklart som man pekar ut det. Sen finns det ett gäng andra resource type där jag bara valt att ta med två till. MX kan vara vettigt att känna till. Den pekar ut vilken mailserver som är för zonen så att e-posten kan hitta fram. Och sedan så har vi text records som man kan egentligen använda för lite vad man vill. Det finns ingen riktig specifikation i RFC till det där för det där. Det är en lite övertext. Och reverse lookup, det är då om vi slår upp en IP-adress till ett namn. Används väl inte jättemycket egentligen, utan det är väl mer för information att man ser att ett IP har försökt hacka sig in och sådär, då kanske man kan få reda på lite mer om vem som administrerar det där IP:et via en reverse lookup. Men oftast får man ju gå på till INA eller något sånt här och slå upp vilket företag har köpt den här adressrymden och sen gå vidare den om man ska försöka hitta något sånt. De har bara en resource type och det är en pointer record heter de. Så där inser man i reverse lookup då kan man bara få ett namn ifrån ett IP. Ja, nu har vi väl gått igenom de här olika. Jag tror att jag har någon liten. Här har vi den. Kan vara inte så lätt att se. Ska jag släcka lite kanske? Det syns väl inte jag så mycket, men det hör väl inte så mycket. Inte den. Det blir inte mycket bättre det, va? Ja. De ser förmodligen bättre på distans, tror jag. Men i alla fall, det jag ville gå igenom lite var. Om jag markerar, ska se om det blir. Syns det bättre? Nu ska vi försöka markera hela tiden kanske. För det här var rätt så många som var lite osäkra på examinationen. Och jag kanske inte gick igenom det där jätteväl. Och det var nog ingen som satte sig in i det heller. Eller några var det. Den första raden där står TTL. Och TTL:en står ju för time to live. Det är alltså standarden om inget annat skrivs på våra records så är det så här länge som man får cacha det här resultatet. Så länge man får spara ett resultat ifrån den här zonen. Om man ställer en fråga om den här zonen. Då skulle jag ställa en fråga om vilket IP, alltså ett A-record type, har ns.example.com. Då skulle jag få spara det resultatet i 300 sekunder. 5 minuter. Som standard. Man kan spesa på ett enskilt record om man skulle vilja ha en annan TTL. Då skriver man det direkt i den. Men sen har vi det här SOA-recordet. Och det är ju egentligen hela det här första blocket som är på 6 rader eller vad det är. Och den första delen handlar om
vilken är då den här Start of Authority? Vilken namnserver vet bäst om den här zonen? Och nästa är en e-postadress, admin, så byter man ut den första punkten mot en snabel, at example.org. Då. Sen har vi ett gäng siffror som många hade lite svårt att förstå. Den första är en serial och det är för att sekundära servrar ska veta om det har skett en förändring när de ställer en fråga. De begär nämligen inte hela zonfilen igen och jämför med sin, utan de begär serialnumret, ser de att det är förändrat, okej, då kastar de sin gamla information och begär en helt ny information. Och hur ofta gör de då den här förfrågan? Ja, det är nästa siffra. Det som står 10 800. Det är så ofta en sekundär namnserver försöker göra en ny förfrågan. Om den inte lyckas få ett svar, den kanske är nere eller någonting har hänt med den, då väntar den nästa siffra där. 3600 sekunder. Det är en timme, va? Och försöker igen. Får den inte svar så väntar den till expire. Jag kommer fortsätta försöka, men när expire har löpt ut, alltså den näst sista siffran, då kommer den inte längre att svara för zonen. Så att om någon klient försöker ställa en fråga till den namnservern så kommer den att säga att nej, jag känner inte till den här zonen. Och den sista siffran, negative response TTL. Det är om vi säger att jag ställer en fråga om www.example.com. Kollar ni igenom sina records, den hittar inte något. Och ger tillbaka ett svar att nej, jag känner inte till det här. Då kommer det svaret, det här negativa svaret, att han inte hittar någonting, att få cachas så länge. Så det är TTL:en för, och det där kan ställa till det. För att det kan vara så att om vi säger att jag som administratör försöker gå till en adress, jag kanske sätter upp en ny server och sen försöker SSH:a in till den via ett FQDN. Och sen så säger den bara att nej, det finns inte. Aha, då går jag och kollar min namnserver och säger nej, jag har glömt skapa det där recordet. Då skapar man det och sen går man tillbaka och sen så försöker man igen. Går inte i alla fall. Och man får ju bara att inte den finns. Och det är ju för att cachen har slått igenom. Så att mitt tips är att ha alltid negativ response TTL och TTLen så samma siffra. För då vet du i alla fall att det tar, oavsett om man gör en uppdatering, för det är egentligen då den första TTLen slår igenom. Om vi säger att jag ändrar på ett IP, då kan det ta så lång tid innan det slår igenom. Den andra är om den, eller den sista är om man lägger till ny information, så kan det ta så lång tid om det är någon som har ställt frågan om den här nya resursen. Och det är där vi kommer in på cachningen. Alltså den ställer till det rätt så mycket i felsökningen av DNS. För att det kan cachas i så många olika steg. Det är ju inte bara din dator som ställer frågan. Om du inte ställt frågan direkt till en specifik namnserver, då är det, men däremot kanske den servern har ställt frågor vidare för att kunna få det här svaret. Och den i sin tur då kan ha cachat det resultatet. Eller har gjort det förmodligen. Ett annat tips som jag pratade med några om. Om vi säger att vi hade haft ett... Här ser vi att vi har ett CNAME som för www. Så den kommer gå till example.com. Om man ställer en fråga om www. Nu ska vi se. Vi har inte sen en gång något. Jo. Här har vi. Ska inte vara snabelab på de här recorden innan. Snabelab betyder ju att de är roten på den zonen som vi befinner oss innan. Så då kommer den gå till 192.168.1.1 om man frågar efter www.example.com. Men fördel med att använda alias kan vara, låt oss säga att vi har en webbserver som hostar kanske 20 olika sajter eller webbapplikationer. Och den har samma IP på alla, den har bara olika namn som man ska gå till. Då är det vettigt att själva servern, webbservern, får ett A-record som spesar ut vilka webb32 till exempel, eller vad man nu kan heta. Det är strunt samma för användaren, den behöver inte veta det, det är för oss administratörer. Sen får den ett IP. Och sedan så gör man CNAME på alla de här sajterna eller domänerna till webb
32.example.com. CNamen eller de här aliasen, de kommer inte köra en redirect, så de kommer inte byta namnet i webbläsaren eller så, utan den fortsätter kolla upp, eftersom du har frågat om IP-adressen till, låt oss säga, www.example.com. Då kommer den inte nöja sig med att bara leverera ett CNAME, utan den kommer att hitta det riktiga svaret. Och fördelen då med det är att den här servern behöver byta IP. Den har fått ett nytt IP som den måste börja använda. Då behöver vi bara ändra det på ett ställe och inte på alla de här olika sajterna som den sedan har pekat vidare. Det här CNAME-et behöver vi inte gå till den domänen som det här gäller för. CNAME-et kan peka på en helt annan domän om man vill, som ligger under en annan zon. Så på så sätt är CNAME väldigt vettigt. Så er uppgift som ni gjorde i den förra kursen, där hade ni ju ACME A, ACME B, C och D. Där skulle de här två som ändå gick till samma server absolut kunde varit bra om de var CNAMEs som pekade på webbserverna. För ni hade ju egentligen bara två webbserver. Cachning då, ja. Ja, vi har det ju såklart för att få bättre prestanda. Om inte cachning hade funnits upp i DNS-systemet, så hade det inte fungerat. För då hade rotserverna fått alldeles för mycket att göra. För då skulle ju alla frågor behövt gå upp till dem varenda gång du bör begära en resurs. Och alla records har då en time to live. Och det är så hur länge man får bespara resultatet. En lång TTL har ju sina fördelar, och det är såklart att då behöver vi inte fråga namnservaren igen. Det går snabbare för klienterna. Nackdelen är såklart, behöver vi göra en förändring så kommer det ta så lång tid innan den slår igenom. Och det är samma fast tvärt emot då. Fördelarna är att om vi har en sajt som behöver ändras mycket, vi behöver ändra IP ofta till den eller något sånt där, då måste vi ha en rätt så kort TTL. Det enda man ska tänka på egentligen, vet man att man ofta så har man ju, planerar man ju sånt här, för vi vet att vi kommer behöva byta IP eller något sånt där. Då vet man ju det kanske i förväg. Då sänker man ju TTL:en under den perioden som man ska göra det där. Eller om vi säger att man har TTL på en vecka som standard, då vet man så mycket förändringar. En vecka innan man ska göra dem så sänker man dem till en mycket lägre TTL då. Men kollar ni på stora sajter, och man kan göra en fråga via NS Lookup, och så ser man ju resultatet när man slår på debug, hur lång är TTL:en? Kommer det säga att de är rätt så höga för många. Och det är ju för att det skulle inte fungera att de frågade hela tiden. Vi pratade lite om DHCP. Inte så jättemycket, för jag tror inte att ni kommer konfigurera det så jättemycket. Men det är bra att känna till vad det är och hur det fungerar. Och det är egentligen för att slippa, som man förstår, att hantera IP-adresser. Att gå till varje maskin och konfigurera dem. Man kopplar in sig på ett nätverk, eller klienten av nätverkskortet där kommer fråga ut, hej, jag vill ha en IP-adress, ja, och sen så får den tillbaka en från en server. Och det här använder ni ju även hemma när ni kopplar upp, förmodligen inte så många som har statiska IP-adresser, när ni sätter in ett modem eller vad ni nu har i väggen och kopplar upp emot en internetleverantör, så frågar den efter en IP-adress och sen så får den den ifrån sin internetleverantör då. Vi har lite terminologi kring DHCP. Scopet är den adressrymden som man valt att dela ut. Så det är oftast en range av adresser då. Nästa del är exclusion range, change sig själv. Och inom den här rymden kanske jag vill ta bort 20 adresser för jag använder dem till server eller någonting. Då är det exclusion range. Address pool, det är scope minus exclusion range. Så det är den poolen av adresser som man har. Ett lease är det lånet som en klient får, så när han får sitt IP så är det inte så att han reserverar det för alltid, utan han får behålla det under en viss tid, och det står med hur lång den tiden är. I trådlösa nätverk så brukar man ha rätt så kort, eftersom där kanske man byter, man kan koppla upp och ner och inte är där så länge, så där kanske man har en lease-tid på 4 timmar eller något sånt där. Medan ett fysiskt nätverksuttag där dator är kopplad ofta, en arbetsstation eller någonting, där kommer den säkert vara några dagar minst. Och det är också för att minska. För när tiden går ut, då kommer den fråga en ny gång. Efter att om den får fortsätta ha det här IP:et, och då får den en ny lånetid. Liksom.
en reservation kan man också ha på servern, så att när jag frågar så ser den min MAC-adress och då kommer jag alltid få samma IP. Så det är ju vettigt för servrar kanske att ha det. Ja, den skulle ju varit uppe med DNS-erna. Men det var ju användningsområdena för DNS. Och om man tänker på den publika, hur man använder det här, om man vill kunna ha en domän där man har adresser som man ska sätta upp för olika servrar eller andra typer, då börjar man med att sätta upp servern. Man börjar inte med att köpa domännamnet oftast, utan man börjar med att sätta upp servern och konfigurera zonen för just den här adressen. Det här visade jag ju, vi köpte någon domän, nu kommer jag inte ihåg vad det var, men någon domän som ni använde sen. Sedan så ska man alltid skapa en sekundär. Och det är lite så DNS uppbyggt, man ska alltid ha minst två. Det finns top level domain som kräver att man har tre till och med för att det ska registreras. Sedan köper man domänen ifrån en registrator. På den toppdomänen kanske du vill ha. Oftast har ju registratorer möjlighet att köpa ifrån massa olika toppdomäner. De sin tur då kommer göra en delegering. Det är därför de måste veta vilket IP du ska ha på din namnserver när du gör registreringen. För de gör ju en delegering. Och en delegering är ju inte mycket mer än, ja, jag vet inte om de visade det i en zonfil någon gång, men det är bara ett record i en zonfil egentligen som pekar på vilken namnserver är som man ska gå till eller vilka namnserver som finns. Och sedan så kan du konfigurera din egen namnserver. För privat bruk så kan du egentligen använda vilken toppdomän du vill. Den fungerar ju så att dina maskiner internt är uppsatt att när de får ett IP från sin DHCP-server så kommer de även få vilken deras namnserver kommer vara. Så gör ni också hemma när ni kopplar upp er mot en internetleverantör, och som standard kommer ni förmodligen få en namnserver som de har tillhandahåller. Och då gör det ju att din klient kommer alltid ställa en fråga till deras namnserver, så de skulle kunna skicka er vad som helst när ni skriver in www.föreningssparbanken eller någonting.se, så kommer den att gå till vilken server de vill. Så det är extremt viktigt att man egentligen tänker på vad man använder för namnserver. Litar du på den som tillhandahåller den här namnservern? Men internt på ett företag så har man de här uppsatta, och då kan du egentligen, skulle man kunna tänka sig att använda vilken toppdomän du vill, men rekommendationen är ju att man ändå använder en subdomän ifrån ett domän som man äger. En del innan så kunde man använda .local, men det fungerar så där bra nu, för att nu finns det vissa DNS-er som är för internbruk som man använder det. Så att det är dumt att använda, och man kan använda en toppdomän som inte finns kanske. Men ja, en vacker dag kanske den börjar finnas och då slutar det grejer funka. Så att därför är det bättre att använda en subdomän till en publikdomän. Den i sin tur brukar man ju oftast konfigurera att kanske skicka vidare frågor som inte den kan svara till namnserver eller en annan namnserver. Sen kan man ju använda det till Active Directory också, men det kommer jag till lite senare. Nu ska vi se, här ser ni inte sån adressen, så att där får ni gå till samma, vad är klockan förresten? Vi börjar med den här efter pausen, så vi kör en kvarts paus, och vi är kvart över två drar vi igång igen. Nu hör ni mig också, hoppas jag. Bra. Vi fick en fråga. Och det var, varför behöver vi sekundära namnserver? Och ja, det funkar ju så att när du gör din delegering, eller när du begär att få en delegering till dig, köp ett domännamn, då skickar du in till dem dina namnserver allihopa. Så de kommer registrera in namnserver i sin DNS då, för den här domänen du har köpt. De säger att de får en fråga om den här zonen. Då kommer de skicka vidare. Och de skickar vidare alla namnservarna, om det är någon som frågar. Så de kanske har en lista på tre namnservar som man kan fråga. En annan namnserver då, eller resolven, din klient, kommer då ställa frågan till den första såklart. Den som är SOA. Får den inget svar där, då kan de prova nästa. Och nästa, och så vidare. Och till slut så kanske den förhoppningsvis då får en som är
live och fungerar. Och då kan den få svar. Så sekundära är ju för redundans. Inte för lastbalansering, om jag inte missminner. Jag tror inte att det är lastbalansering, inte trafiken mellan de här, utan det kommer vara, det kommer ta dem en ordning liksom att testa. Så därför behöver vi flera namnserver. Vi kör den här frågan då. Ni har säkert tittat lite på den, så kanske räcker med en minut. Så vi kör ut den nu. Tio sekunder. Så där, vi tar den och copy. Här ska vi se. Vi har fått att DNS är inblandat. Det tyckte alla som har svarat. Det håller jag ju med om. Jag har i och för sig inte skrivit att vi går till ett FQDN. Vi kunde ju gå till en IP-adress. Då hade inte DNS varit inblandat. Men min tanke var nog ändå att man går till, låt oss säga, www.lnu.se. Och i och med att DNS är med så kommer UDP vara med. För att DNS använder UDP som transportprotokoll. Thomas gick ju inte igenom jättemycket skillnader mellan UDP och TCP. Den stora skillnaden är att i UDP så har man ingen kontroll. Man skickar ut datat och sen behöver inte berätta att du har fått det. Vi struntar det. Och det är ju för att få mycket bättre prestanda eller hastighet i det. Men TCP har ett inbyggt system för att få tillbaka. Okej, de här bitarna har kommit fram till dig. Vi vet att du har fått rätt information. I DNS tycker man att hellre att du sänder om frågan tre gånger om du inte är nöjd med svaret ungefär, så för att det går snabbare. Så UDP är faktiskt med. HTTP, HTTPS, jajamän, ja, resten har ni hållit med om allihopa där. Och det gör jag med. Så behöver vi inte gå med på det då. Om vi skulle... hoppa dit kanske. Titta lite på, för det här är en sån här grej som många tror att, ja, men det här, det känner man väl till vad det är som händer när man försöker besöka en adress. Nu hoppas jag att det syns på tavlan även från distans. Vi får väl se hur det blir med den saken. Vi kan ju be att John sätter upp oss i helskärm på kameran i alla fall. Men om vi säger att vi sitter på en dålig penna. En dator och sen så skriver vi in den där adressen i den då. Min dator här, en otroligt ful dator, jag tror det kommer bli så mycket finare. Men. Sitter på någon fin stationär dator här. Den är ju kopplad till något nätverk, annars kommer vi aldrig kunna komma någonstans ut på världen. Så förmodligen sitter den i en switch som i sin tur är kopplad till en router, de brukar vi symbolisera något sånt där. Hemma så är ju det någon gateway du fått från en internetleverantör på ett företag, så har ju de också förmodligen någonstans där de är uppkopplade till internet. Oftast via en internetleverantör. Vi kan säga ISP för Internet Service Provider. Så de är ju liksom ihopkopplade på något sätt. Han har ju fått, vår router här, har ju fått en, har gjort en DHCP-förfrågan en gång i tiden. Förmodligen. Han kan också fått uppgifter från internetleverantören att ni har statisk IP och ni ska ha det här. Men oftast så är det DHCP. Med det leaset så fick han även ett gäng
DNS-servrar. Så det är han uppkonfigurerad med. Den här roten i sin tur, eller det nätverket, det interna nätverk som vi har här, kan ha, förmodligen så är den server i nätverket eller roten i sig agerar namnserver också. Så den här klienten har förmodligen också fått gjort en DHCP-förfrågan om en IP-adress och fått med en DNS-server, eller ett antal, två, brukar vara konfigurerat oftast. Så webbläsaren då, som har skrivit in den här adressen, han använder sig av oftast av den interna, någonting som man kallar för resolven, klienten för DNS, för han vill slå upp www.google.com. Så han kollar sin cache, för den resolven har ju sin cache. Hitta inte det här resultatet, kan vi säga då i det här fallet. Utan ställer en fråga till någon av namnsövarna som han har konfigurerat. Beroende på hur den namnsövaren, den sitter nu internt i routern här. Så kollar ju den sin cache. Har jag sparat det här resultatet? Nej, det har jag inte. Oftast den här frågan som ställs här kommer att det fanns två olika typer av frågor man kunde göra. Så man kunde göra en iterativ eller en rekursiv fråga till en namnserver. Klienterna brukar alltid vilja ha hela svaret. Så de gör en iterativ begär. Och då kommer han att försöka svara med det bästa svaret han kan ge. Eller försöka svara med hela svaret. Så att han går vidare upp i kedjan då. Om vi säger att den säger att den hade inte den här adressen sparad. Den visste inte vad den var. Då kommer han i sin tur fråga internetleverantören, deras namnserver. Om vi ser att den inte heller känner till. Det kanske bara är svaret att inte jag känner till, men förmodligen är han också konfigurerad med att försöka hitta det rätta svaret. Och internetleverantören är ju uppkopplad på internet, eller om man nu väljer att kalla det. Internet. Via någon länk. Och han kommer förmodligen då, om inte han känner till, så kommer han att gå till rotservrarna. De finns oftast konfigurerade i. Inte ens han skulle kunna ha en forwarder också som går till en specifik namnserver, men nu säger vi att han är den sista kedjan. Och det finns ett antal rotservrar, de är konfigurerade i alla namnserver, de här. De byter aldrig IP-adresser och namn egentligen. Så då ställer han det till någon av rotservrarna. Vi säger att vi har server här borta. DNS root. Och då frågar han ju efter den adressen. Den kommer bara svara att kom. Okej, här har ni ett gäng namnserver som kan svara för toppdomänen kom. Han kommer inte försöka ställa frågan vidare. De kom, resultatet han får kommer förmodligen med rätt så hög TTL också. Så det svaret kommer säkert cachas hos internetleverantören. Jag vet inte hur lång den är, men den kan säkert vara veckor. För de ändras så sällan IP-adresser. Då har vi någon namnserver. Någonstans är det någon som är ansvarig för kom. Det finns ju massvis. Den här internetleverantörens namnserver då ställer frågan om Google till den. Han kommer svara samma sak. Okej. Jag har inte det hela svaret, men Google har vi delegerat till den här gänget namnserver. Och internetleverantören igen får ställa frågan vidare till Googles deras namnserver, vad de nu har. Och den i sin tur kommer ge ett svar tillbaka till ISP. Och alla de här olika svaren kommer ju han att spara sin cache. Så om vi säger att Google skulle byta IP så kommer det ta extra lång tid innan det kommer tillbaka till. Och den här ISP kan ju ha tusentals användare som är kopplade till sig. Så det här resultatet, oavsett om det är ett negativt resultat eller något annat resultat, om det förändras så kommer det ta så lång tid innan någon som är kopplad till den internetleverantören ändrar det. Sen kan man ju på en klient välja att jag vill ställa frågan till just google.coms namnserver. Men det kan jag ju inte be min webbläsare göra, utan det kan jag göra via NS lookup-kommando till exempel.
Så det får man använda för felsökning då och sånt där. Men vi har fått en IP-adress tillbaka. Nu kommer jag inte ihåg vad den är, men man kan ju få många IP-adresser. Förmodligen kanske du får en, att för www.google.com så kanske du får en 12 adresser. Och du kan välja vilken du vill av de här adresserna för att komma till den här webbservern. Så då finns ju en webbserver som Google har kopplat. Förmodligen så ligger den väl inom något Google-nätverk någonstans till deras webbserver. Och klienten då använder HTTP-protokollet för att ställa en fråga till där IP den har fått. I den här förfrågan kommer även en header finnas med massa information om både klienten eller webbläsaren, men även vilket adressen var, www.google.com. Så att webbservern kan veta vilken sajt eller webbapplikation det är den ska servera. För är det bara ett IP så den här webbservern kanske är host för hundratals domäner eller sajter. Så det är ju mycket som händer. Nu gick jag ju inte ner på MAC-adress eller något sånt där som vi pratade om i den första delen i kursen. När man skulle hålla på att gå via routrar för att hitta vidare. Utan jag höll mig på en lite högre nivå någon. Jag vet inte om vi behöver köra den här. Jag tror nog att ni vet vad en webbserver pratar för språk. Internet Protocol Suite är en, vi pratade i första delen av kursen om OSI-modellen. OSI-modellen har ju 7 olika lager. Men det är väldigt sällan man använder alla de lagarna. Och internetprotokollen har delat upp det lite annorlunda. Lite svårt att se. Väldigt ljussvag. Det står Application, Transport, Internet och Network. Och då ser vi ju, det man kan luras oftast på är application-lagret. Där många tror att era applikationer som ni bygger för webben ligger. Men det gör de inte. Utan här ligger protokollen som används för att kunna sköta trafiken. Så där uppe har vi HTTP och DNS och SMTP och så vidare. Så här har vi en lite förenklad bild av OSI-modellen, men det är fortfarande samma koncept. Att vi börjar högt upp närmare användaren, sen kommer vi närmare och närmare hårdvaran, kan man väl säga. Och en webbserver har ju ett request-response-liknande kommunikationssätt. Så att en klient, oftast en webbläsare, kontaktar med hjälp av HTTP-protokollet en server som i sin tur skickar tillbaka ett svar. Här har vi ingen, vi brukar kalla det ett stateless, vi har ingen session. När vi har gjort den här förfrågan, fått tillbaka vårt svar, då glömmer servern oss tills den får en ny förfrågan. Vi har inte heller någon inbyggd säkerhet. Som ni såg på vägen. Så trafiken går ju via internet. Och om det finns någon, ja men titta till exempel internetleverantören här som du sitter kopplad till. I standard i HTTP så finns ju ingen inbyggd säkerhet att all trafik som skickas via dem skulle de då kunna läsa i klartext egentligen. Alla routrar som den går via för att komma hit kommer att gå i klartext i standard. Sen har man ju utökat, eller det är inte i protokollet finns det inget stöd för det, men däremot så finns det ju ett sätt att lösa det där med hjälp av SSL. Men i standard så är det klartext, så det bör man tänka på. Framförallt var man sitter. Här på skolan till exempel kanske ni litar på de som är administratörer här. Men sitter man på ett internetcafé eller på ett hotell så är då lite, om du väljer att gå till en sida som inte kör HTTPS så kan de egentligen direkt lyssna av din trafik utan några större svårigheter. Har de dåligt konfigurerat trådlösa nätverk också så kan andra som är uppkopplade på samma trådlösa nätverk lyssna av trafik. Och i och med, nu går vi utanför ramen här egentligen, men de flesta hotellen och så kör ju egentligen med att du loggar in på ett nätverk utan någon nyckel. Och sen så går du till en sida och autentiserar dig på något sätt ju för att de ska veta vem du är. Men det gör att du har ingen kryptering mellan din dator
och accesspunkten. Vilket gör att den trafiken som skickas där kan läsas av med hjälp av bara en vanlig dator. Det är många som inte tänker på det. Det är därför vi vill att ni använder Eduram. Där autentiserar ju ni er med hjälp av ett certifikat och användarnamn och lösenord. Som gör att den trafiken är krypterad till accesspunkten. Sen så kanske den inte är krypterad beroende på vad du gör där sen om du går ut till en okrypterad hemsida. Eller vad du väljer att göra, kanske den andra kan läsa den. Det var lite utanför vad vi skulle prata om kanske. Det finns lite statuskoder som kan vara bra att känna till grunden i HTTP-protokollet. De är en tresiffrig natur. Så börjar med 100, 200, 300 och 400 och 500 serien. Och här ser vi då vad de olika serierna betyder. Så den första handlar om information. Det här är då som kommer med responsen eller requesten, vad det är du, eller med din respons tillbaka. Om någonting har gått bra, 200, då har du fått tillbaka sidan eller den har skickats till dig. 300 så är det någon form av du ska skickas vidare till någon annan sajt. Eller att du bara kanske, ibland så gör man en redirect för att man vill byta ifrån HTTP till HTTPS. Eller något sånt där. 400 då är det någonting som är problem på klientsidan. Och 500 då har någonting hänt på serversidan. Sen finns det en massa undernivåer här som man kan läsa om man känner för det. Vi kommer prata mycket mer om HTTP-protokollet och serversidan i 1DV023 som ni läser i LP3. Va, tror jag. Och vi kommer prata med en webbserver där med, eller det är väl John som är ansvarig där. Ja, en webbserver. Lite kort då, det är ju en server som kan prata HTTP, man säger det protokollet. Från början så serverade de väl bara statiska resurser. HTML-sidor och bilder och dokument och annat. Nu idag så används de ju mycket på att man har ett serversidespråk som gör massa grejer, hämtar information från en databas och genererar upp en sida. Och det finns ju stöd för massvis. Så det här beror på webbservern och vad den har för stöd. Vad den kan göra. Terminologi så kan man bara känna till reverse proxy, load balancing eller load balancer. Static och dynamic content. Jag tror att ni känner till det mesta här, va? Det är ingenting som ni känns osäkra på. Reverse proxy kanske. När man använder en punkt som all trafik går via innan den kommer in till våra servrar kan användas av många olika anledningar. Här i norra som kan vara fördelen. Man kan använda för att distribuera last in i nätverket. Vi kanske har en applikation som är ganska tung så vi kanske har delat upp den på flera servrar. Då har man en första punkt som klienterna kommer till och sen så sprids det vidare ner internt. Det kan vara för att skydda identiteten av våra servrar. Då har man den här först som är väldigt snabb och inte behöver göra så mycket bearbetning utan bara skicka trafiken vidare. Det finns många anledningar till reverse proxy. Jag tycker det hoppar lite. En annan sak som ni tittar lite på är det med virtual hosting. Det finns lite olika namn på det. Det är alltså möjligheten att kunna hantera flera webbapplikationer eller sajter på en och samma webbserver. Och det kan man göra på lite olika sätt. De kan vara namnbaserade. Att man har olika FQDN-namn. Och på så sätt så kan webbservern veta vilken av de olika applikationerna ska leverera. De kan vara IP-baserade, att man har flera IP-adresser som är kopplade till samma webbserver. En dator eller ett nätverkshop är ju inte begränsat till bara en IP-adress. Det kan vara massvis med IP-adresser. Och de kan vara portbaserade. Men nackdelen med portbaserade är att du måste använda som ska gå till sidan vet att det är någon annan än standardporten. Och det kan, i slutändan är det där inte så bra. Man brukar inte använda sig av det sättet att identifiera de olika sajterna. Sen gick vi in och pratade lite om Active Directory. Eller egentligen Directory Service börjar vi med. Och det där gick ju ganska fort i slutet på kursen. Vi la inte jättemycket tid på det och jag vet att det var lite förvirrande för många av er. Jag tyckte att det var lite svårt. Tanken här är lite svårt att hitta nivån för att man kan ha hela kurser i det här och jag tror inte att det är så intressant för er utbildning egentligen att gå in för djup på det. Men det, en kännedom om det. Men en directory service, om vi inte pratar Active Directory,
som är Microsofts lösning, är egentligen en central databas för lagring av information om nätverksresurser, kan man säga. Där får man ett gemensamt namn som man kan ha under för sina användare, sina resurser, datorer, skrivare och så vidare. Allting får någonting som heter en distinguished name, som är unikt, som man kan adressera olika resurser som man har i sitt nätverk. Det finns LDAP, är ett protokoll som oftast kopplas ihop med Directory Service. Och det finns stöd för LDAP i rätt så många olika sådana här katalogtjänster. Vi har Active Directory, vi har Apache HN och ja, det finns lite olika. Men Active Directory är väl klart den som används mest, i alla fall i företagsvärlden. Så därför har vi valt att titta lite närmare på den. Det som ska sägas är att Active Directory Services är egentligen massa olika produkter. Och själva katalogtjänsten är egentligen bara den som heter Directory Services. Så därför kan det ibland stå Active Directory, Directory Services när man pratar om det här. Och det är den som är det här med domänkontrollanter där man lägger in användarna och allt det här. De andra är andra produkter som använder Active Directory, Directory Services oftast. Men de valde att dela upp det innan så var allt det här bara en enda stor produkt och var väldigt förvirrande för många. Så att det är bra att de har delat upp den. Och man kan göra jättemycket med den. Vi har ju inte gjort i närheten av allt det här, men det här är liksom vad man kan göra med Active Directory. Det som det används mycket för är väl någonting man kallar för single sign-on. Vi samlar alla användarna i den här databasen. Vi kopplar våra datorer och resurser till den så att man kan logga in på den datorn eller den med sitt användarnamn och lösenord. Så man inte behöver ha olika inloggningar från de olika systemen. Det finns många som använder en katalogtjänst också med det här med single sign-on för att administrera sina servrar. Det skulle vara rätt jobbigt att om du har ett hundratusentals olika servrar att behöva ha olika lösenord och användarnamn till alla de här. Så då kan du koppla alla dina servrar till en sån här tjänst och sen så hanterar du alla dina konton och så via den istället. Men det finns massvis med annat du kan göra med den. Men om man tittar på så som ett vanligt svenskt företag, så som ni kommer komma i kontakt med det, så är det kanske för att administrera sina användare egentligen och de olika rättigheterna de ska ha. Och man brukar gruppera in dem i en struktur, som man kan tänka sig en katalogstruktur. Och här heter varje katalog då en organizational unit. Och det man kan göra på en sån här, ett OU, förutom då för gruppering, det här är ju helt transparent för användaren, han ser ju inte det, han har sitt användarnamn och sitt lösenord och sen loggar han in. Så det här är ju för oss administratörer, kan man väl säga, som man gör den här. Och man anledning hur den här strukturen ser ut, det kan vara väldigt olika. En anledning som man måste veta är att det används väldigt mycket någonting som heter Group Policy. Gjorde vi någonting med Group Policy egentligen i projektet? Jag tror inte det, va? Någonting kanske ni gjorde, ja. Men det man kan göra med Group Policy är styra vad datorer och användare får göra på sina maskiner. Man kan göra det för att strypa ner så de inte gör för mycket. Man kan också använda det för att förenkla för dem så att det automatiskt mappas upp olika nätverksresurser. Att alla har en viss policy, vad det nu kan vara. Så man kan använda det till massvis med olika saker. Man kan installera programvaror med den automatiskt. Så att när du loggar in på den datorn så får du de programmen. Men loggar du in på din dator uppe på kontoret så får du andra programvaror. Så det finns massvis med olika saker man kan använda Group Policy till. Den stora nackdelen här är att det stöds bara av Windows. Det finns inget stöd för Group Policy i något annat operativsystem. Men när man skulle säga varför då var det här viktigt när man pratade om OU? Jo, man kopplar nämligen en sån här Group Policy till ett OU, de här organisationsenheterna. Så att då kommer alla användare eller datorer som påverkas av den här policyn som ligger under eller någonstans under det här OU:et kommer få de inställningarna applicerade. Det gäller inte grupper. Där lurar sig många att man lägger alla sina alltså man jobbar med försäljning, lägger man i en grupp som heter försäljning, så lägger man den här gruppen försäljning i ett OU och applicerar en policy där.
då kommer inte det slå igenom för några användare. Utan den gäller bara användarna direkt. Och därför är det viktigt att tänka på det när man ska göra strukturen för hur det här ska se ut. Hur hierarkin ska se ut. Hur trädet ska se ut. Så om man tittar på det längst bort där, som det är själva domänen för Active Directory. Nästa steg är kanske en uppdelning av olika kontor som man har i sin organisation. Den delen kanske har att göra någonting med, som man kallar för administrationen. Att jag i Kalmar vill inte hålla på att administrera användarna i Göteborg och Malmö. Utan det får en administratör där göra. Och då kan man sätta rättigheter på OUN. Vilken användare får göra vad? Vem får skapa nya användare? Vem får lägga till datorer? Så om man inte litar på varandra och ger alla administratörer rättigheter överallt. Då bör man tänka på det i OU-strukturen också. För det är på den du kan sätta rättigheterna. Vem som får göra vad. Och sen Group Policy. Så nästa del har vi egentligen Group Policy. Vi kanske vill att alla som jobbar med sales i Kalmar eller Malmö ska ha vissa inställningar. Då hade det inte gått att jag hade skapat ett OU för sales i roten. För då skulle alla fått även om de jobbade i Göteborg eller Kalmar. Så man måste tänka på när man skapar sin OU-struktur. Sedan själva processen och när man loggar in, och det här är ju bara för internt. Så här har de en domän som heter corp.company.com och har satt upp två stycken domänkontrollanter, och det är de som autentiserar användarna, kan man säga. Det är de som har den här katalogtjänsten. De replikeras mellan de här två. Så en klient kommer sedan att en administratör kommer att koppla den till domänen. Det gjorde ni också, tror jag. Och då kan användare som finns med i domänen logga in på den klienten. Om de har rättighet att göra det. En server kan också vara med i domänen. Och också för att göra det lättare för administratören att ha samma konto kan man administrera olika servrar. Ni kommer ihåg att det fanns massa olika grupper. Och grupptyper. Olika räckvidd på grupperna, och ja, det är rätt så stökigt i Active Directory faktiskt. Men de här grupperna, de läggs till i databasen och används oftast då kanske för att gruppera användare och för att ge dem rättigheter. Så att man inte behöver gå och lägga till alla 100 användarna på en viss resurs, som det är en utdelning eller vad det nu kan vara. Jag vet inte om vi behöver gå in så mycket, men domänlokala grupperna, de använder vi för att ge rättigheter. Det är de som vi applicerar på den utdelade katalogen, på skrivaren eller vad det är, och sätter själva rättigheten. Och i den sen så lägger vi antingen globala, universella grupper. I dem så ligger de riktiga användarna, kan man säga. Där kanske vi har alla som jobbar med sales eller någon som jobbar med webbutveckling eller vad det nu kan vara. Och när väljer man universella och när väljer man globala? Universella hade egentligen att göra med när man hade en jättestor organisation och man hade delat upp många underdomäner. Då kanske du behövde använda det. Men annars är det globala grupper. Så att vi gick igenom det rätt så fort, Active Directory. Och jag tror inte, i den här kursen kommer vi inte ta upp det mycket mer. Egentligen. Men nu har ni en hum om vad det är och ni kanske förstår lite när administratörerna börjar prata om det. Kryptografi används för lite olika anledningar. Vi gick igenom lite om kryptering, autentisering och integritet och någonting som heter non-repudiation. När det gällde grunderna, ja, den enklaste krypteringen, ja, där använder man samma nyckel. Man har någon form av nyckel som vi kan kryptera ett meddelande med, och sen får man låsa upp det med samma nyckel. Nackdelen där är att parterna måste ju lyckas byta de här nycklarna med varandra utan att någon annan har kunnat komma åt dem på vägen. Därför fungerar det kanske inte jättebra på webben att använda sig av det. Utan där använder man väl oftast någonting som kallas för en asymmetrisk kryptering. Där man skapar ett nyckelpar. Fråga mig inte om matematiken kring det här. För ni kommer säkert titta lite mer på internetsäkerhetskursen. Hur det där fungerar. Men i alla fall, ett nyckelpar skapas och de har en väldigt speciell koppling. Och kopplingen är att
Det du låser med den ena nyckeln kan bara låsas upp med den andra och tvärtom. Så du kan inte låsa upp skåpet som du låste med den som du låste det med. En envägs, men med den andra nyckeln kan du göra det. Så att du krypterar med en nyckel. Så att då kan vi nämligen göra så att vi skickar ut vår publika nyckel till alla. Den kan alla få. Och sedan så krypterar jag min privata. Och då vet alla att det som har krypterat det här, det måste ha den privata nyckeln. Så när de sedan då väljer att kryptera någonting med den publika nyckeln, så vet de att ingen annan förutom han som har den här privata kan låsa upp det här meddelandet. Men servern i sig kan ju inte skicka ut ett hemligt meddelande till någon. För att alla har ju den publika nyckeln. Jag ser om klicken vill vara med. Men däremot ska man ju tänka sig att den andra parten också har samma, gjort samma sak. Då kan han ju med sitt meddelande som han har krypterat skicka med sin publika nyckel. Då kan den andra parten ta den, låsa upp i meddelandet som bara han kan se. Där i ligger hans publika, eller så har han bara skickat med den för den är publik. Så kan han kryptera med den, skicka tillbaka till användaren och sen så har de kunnat utbyta information med varandra utan att någon annan kan se det. Sen inom kryptografi finns något som heter hash functions. Där har vi ingen kryptering eller någon nyckel som egentligen är med. Det är en form av kryptering, men den används egentligen för att verifiera att meddelandet inte har förändrats. För att om vi har en, vi kan aldrig gå ifrån hashen tillbaka till meddelandet. Det finns inget sätt att göra det. Men däremot om jag väljer då, jag ser att jag har fått ett meddelande från någon. Och sen så ska jag, ja, det här hashen av det här meddelandet är det här. Jag använder mig av den här hash-algoritmen. Okej, då gör jag samma sak på min dator. Då ska jag ju säga att den hashen jag får tillbaka blir samma som det som han säger att han har fått gjort. Då kan ingen ha förändrat den på vägen, det meddelandet. Och det här används då jättemycket i certifikat. Ett certifikat är ett digitalt signerat dokument som garanterar att den som, alltså den här publika nyckeln har den privata, så vi vet att vi kan skicka information till den personen. För den har krypterat en liten del som de då kan avkryptera med den publika. Det finns även information om vad man får göra med det här certifikatet. För de kan ha olika syften. Mycket mer så tror jag inte vi gick igenom i den här kursen, förra kursen om det. Men jag har fått en liten humor. Ni kommer komma i kontakt med det här under flera andra kurser. Det kommer skapa certifikat också, om jag inte missminner mig, i den serverkursen. Om inte annat kommer ni definitivt göra det i internetsäkerhetskursen, tror jag. Sedan så pratade vi om lite annan säkerhet, och pratar vi om rättigheter i Linux. Om man kör det här kommandot så får vi ut, så listar vi egentligen bara innehållet i den här katalogen. Och vi har ett gäng olika tecken längst fram på det här. De första flaggan är egentligen en specialflagga, kan betyda lite olika saker. Den vanligaste, den betyder väl att det är en katalog eller en fil. Sträcket är att inte ha någon flagga, så då är det oftast bara en vanlig fil. Har den ett D så står det för att det är en katalog då. Sen kan den ha L till exempel för en symbolisk länk, så att den filen är länkad till någon annan ställe. De nästkommande tre är rättigheterna för den som äger filen. Och i det här fallet så är det Jakob, för han står i den första kolumnen där. Och det är enligt principen att R står för read, W för write och X står för execute. Och sen är det tre nya tecken, och där är det då vad gruppen har för rättigheter, gruppägaren. Så där kan ju finnas i staff, kan det ligga flera användare, och då får de rättigheterna som den har, gruppen har. Och nästa tre grupp är vad alla andra har för rättigheter. Ja. Och det här går ju att ändra med chmod, eller shmod som den kallas ibland. Så shmod och sen en sifferkombination och namnet på filen eller katalogen man vill ändra. Och där R står för, eller lika med 4.
W en tvåa och X en etta. Sen får man då plussa ihop de där man vill ha en gemensam. Så att 600 kommer då ge att ägaren får read och write men inte execute. Men, och ingen annan har någon annan rättighet. Sen kan man ändra gruppen, vem som är ägare. Eller vem som är ägare av filen. Eller katalogen med shown. Och där har vi då först användaren och sedan gruppen. Och vad det gäller. Sen pratade vi Windows-rättigheter. Och där inser vi att de är mycket mer komplexa än vad Linux har. Linux har en väldigt enkel struktur egentligen. Man ska också säga att i Linux kan man lägga på andra. Om man vill ha mer noggrann användarbehörighet på filer och så vidare så kan man lägga på ett extra lager för det. Och det finns andra filsystem som har stöd för andra saker. Men i Windows har man något som heter Access Control List. Och Access Control List finns ju, används ju det begreppet inte bara inom filer och kataloger och rättigheter, utan över rättigheter överhuvudtaget. Och det är egentligen en lista med vem som får göra vad. Och varje sån här specifik kallas för en ACE, Access Control Entry. Och det är en lista egentligen. Som standard med Windows-rättigheterna i .NTFS filsystemet. Så om man inte finns med i listan, då har man implicit inga rättigheter. Så den måste finnas med för att få en rättighet. Och antingen finns man med som specifik användare eller finns man med för att man har ett gruppmedlemskap i den gruppen, kan man säga. Man kan också få en explicit deny, alltså att man verkligen uttryckligen inte får vara där. Men då kan man undra varför behöver vi det om vi inte är med så har vi inga rättigheter. Men det kan vara så att du kanske har fått, man måste ha väldigt komplexa rättigheter så att först i en katalog så får du rättigheter till allting och en underkatalog sen kanske du inte ska ha rättigheter till en viss fil. Då kan vi inte bara plocka bort dig för att då kommer du ha fått ärvt rättigheterna uppifrån. Utan då kanske vi behöver explicit säga att man inte får. Och det här använde vi lite när vi sen gick över och pratade om role-based access control. Och det var där vi använde någonting som Microsoft kallade för AGDLP-strategin. Där vi la användarna i, grupperade upp dem efter arbetsuppgifter och sedan använde domänlokala grupper och gav rättigheter med. Då skapade vi, förskapade vi de här grupperna och sedan applicerade vi rättigheterna. Och på det här sättet så får vi väldigt smidigt när vi ska, när en användare byter avdelning eller börjar jobba hos oss. Man behöver bara lägga med han i en grupp och sen kan han få massvis med rättigheter i hela vårt system. Utan att man behöver gå in på varje enskild resurs och editera det. Och det här med role-based access control, det kommer du stöta på i andra sammanhang som det här är smidigt att använda. Det är smidigt när man pratar databaser och egentligen allt när du ska ge rättigheter så är det bättre att göra det med hjälp av grupper och ha en strategi där. Den här, hur den här ser ut, det här AGDLP som de, Microsoft har, den är ju väldigt specifik för just dem. För att de har sina olika grupptyper och så vidare. Men tanken med att man har grupper som man sätter rättigheterna på och sedan får man rättigheterna med hjälp av medlemskap i de här grupperna. Den är väl det som är basen i RBAC. Det var ett DV 031 ungefär. Och det var det jag hade tänkt gå igenom idag, tror jag. Jag tänkte ha med i alla fall. Nej. Så det som händer nu, om vi går, nu hade jag något den uppe. Är att John och jag kommer att jobba lite på seminariefrågorna. Just nu är det inte mycket där. Men under morgondagen förhoppningsvis så kommer det komma ut seminariefrågor. För det är som blir den första delen ni ska göra. Så där ligger vi lite efter. Vi hoppas att ni har lite annat att göra i den andra kursen. Men under morgondagen förhoppningsvis kommer seminariefrågorna ut. Och sen kommer vi ha en peer instruction. Den är ju inte obligatorisk men det är jättekul om alla är med där. Det blir roligare då. Som handlar om det här så ni ska få lite hjälp där egentligen. Och sen kommer examinationsuppgiften komma ut lite senare. Jag tror att John har börjat
faktiskt varit duktig och lagt ut lite artiklar. Så att vill ni komma igång med någonting så kan man ju titta igenom dem och läsa igenom. För mycket av seminarfrågor och annat kommer säkert handla om vad som står i dem. Så har ni några frågor eller annat om kursen? Ni har kunnat registrera er och så? Allt som har med registrering och annat sånt där, det bästa är ju att prata med Katrin. Hon löser ju allt sånt där om det är något konstigt. Men som sagt, vill ni göra en examination i 1EV031 så kontakta oss. Så ska vi sätta upp det under de närmaste veckorna. Ni måste vara färdiga med 031 innan vi börjar del 2. Annars så kommer ni bli avregistrerade från kursen. För att den är egentligen ett förkunskapskrav. Men jag tänker på den första delen, den är mer teoretisk, så där har vi inte riktigt det behovet. Men sen kommer vi behöva det. Mm. Då så. Tack för idag.